en bubbelpool finns 3,5 multiplicerat med 10 på 3 liter vatten. Ange volymen i liter utan tiopotens. Vi ska titta på A först. Så A är 3,5 multiplicerat med 10 på 3 liter. Är ju 3,5 multiplicerat med 1000 liter. Då är det flytta kammatecken 3 gånger. 3,5. Flytta kammatecken 3 gånger. 1, 2, 3. Vi har 2 nollor där. Då är det 3500 liter. B. Ange volymen i deciliter i grundpotensform. Det betyder att 10 deciliter är en liter. Så har vi 3,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 3. Multiplicerat med 10. Nu är det deciliter vi pratar om. Därför att istället av det liter vi skriver 10 deciliter istället. Då har vi 3,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 4 deciliter. Det finns ettan där. Så 3 plus 1 är ju 4.